ni i Paris då, så här långt jämfört med andra mästerskap ni har varit på? Nej, men det ligger på samma nivå, absolut. Nu har det kommit mycket svenskar. Vi har varit här i ett par dagar nu, men idag har det kommit mycket svenskar, så nu är det bra stämning. Det kommer bli kanonmästerskap, absolut. Hur ser planeringen ut då för återstående av tiden fram till matchstart imorgon? Det blir nog kväll här och sen så går man väl hem runt 10 kanske eller något. Och imorgon blir det uppladdning och åker till arenan vid runt 2. Så att det blir en hel dag. Vad tror du, Vilma? Vilka kommer vinna imorgon? Sverige! Hej Sverige! Jag glömde fråga dig förut, var var ni ifrån? Vi kommer från Färglanda. Färglanda, det ligger utanför Uddevalla. Vilket lag hejar man på när man kommer från Färglanda då? Alltså klubblag? Göteborg. Det är Göteborg? Ja. Så går ni på fotboll hemma också? Nej, inte så. Det är mer lokalt i så fall. Lokala derby över det. Det har blivit en grej liksom med mästerskapen. Med landslaget. Sverige. Ja, Sverige. Vad sa du? Det är IFK Göteborg. Ja, det är IFK där också. Jag tror att vi får ge micken här till Erik. Han tycker det är så Det var svagt.